jag trodde jag filmade, men jag filmade tydligen inte. Så Debbie ska köra om. Så din pappa hjälper henne med att han lägger in resväskorna i bilen. Jag filmade Deb. Alltså, vem är som Debbie på riktigt? Abbat! Hejdå! Hejdå! Ciao, Abbat! Exiaber de gnoko! I will leave you now and you will find peace, you know? Or not? I am your peace. Peace is with God. Peace is with Jesus. That's what he said, right? Yeah. Okay, ciao, Abbat! Älskar dig jättemycket. Ciao, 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 ciao! Står här bakom kameran. Clarion Hotel by Nordic Choice. Nej, den heter inte så. Den heter väl Clarion Hotel Live. Någonting Malmö Live. Oh. Men det ligger här vid centralstationen. Och vi fick ett Oh my god. Det vill jag inte säga. Men i alla fall, vi har inte bestämt vad vi ska äta. Vi filmar allt som vi gör under den här dagens gång. Och this is day one. Samma, jag kommer gå själv. Han går hemma. Vad heter den här? Turning Torso. Turning what? Torso. Vi står precis framför Turning Torso. Torso. Turning Torso. Okej, nu har vi äntligen kommit till en restaurang som heter Piccolo Mondo. Vi har faktiskt stått och kört. Ni ska se kön. Ser ni kön? Jag vet om ni ser. Men vi stod och kört och vi är äntligen här inne. Det smakar jättebra. Det är inspelning. Ja, till min YouTube. Vi
har ätit, vi är mätta och belåtna. Bersi och Elena, de var inte så nöjda med maten, men jag var nöjd. Så vi... Och veta exakt vad du är. Vad heter din mat? Nej, vi måste, det är en vlogg, gumman. Du är inte så youtuber. Nej. You don't even know. Folk här. Gidrar inte med mig. Här. Slätsatspåse till tre. Slätsatspåse. Fusk! Nej, jag kör om fusk. Slätsatspåse. Exakt. Kom igen. Slätsatspåse. Nej, jag var snabbare. One eternity later. Nej, men vi känner att vi är klara för dagen. Så det här var dag ett. Och vi har fyra andra dagar att se fram emot. Ses imorgon. Day two. Nyvakna tjejer, det är dag två i Malmö. Vi är på väg till frukostbuffén. Vi ska till Falsterbo och där så ska vi sola, bada. Så att följ med oss under dagens gång, det ska bli så underbart. Så ljuvligt. Let's do this. Sola och bada med pinita colada. Vem är du taggad för dagen? Det här är alltså dag två. Yes! Falsterbo, men vi är på väg till stranden. Jag filmar när vi är framme. Tjejerna vill inte gå in i vattnet, men jag tänkte att jag ska... Åh, det var iskallt! Vi har hittat en snäcka som vi ska öppna. Den verkar vara lite öppen. Oh my god. Vadå? Oh my god. Ingen. Jag gråter. Jag tror jag ska spara den. Nej, det är till mig, Bersi, för vi är bästa vänner. En till en till mig. Men jag vill göra så. Åh, Elena. Det är faktiskt underbart att få vara här. Solen skiner, tjejerna är där bak och solar. And the view. Alltså, ser ni hur fint det är? Alltså, här är det riktigt så här solsemester. Hallå! Jätteointressant för folk att veta! Men folk måste ju veta varför vi är på väg nu. Nu har vi tjejer, vi har fräschat till oss, vi har duschat, sminkat oss, bytt kläder, everything is on point! But anyways, följ med under den här kvällens gång!
Okej, jag ska gå. Okej, guys, just nu så sitter vi inne på Fridays. Så att vi ska beställa vår mat. Det ska bli nice att äta på Fridays i Malmö. Hej och välkomna tillbaks till dag 3. Ni vakna tjejer, jättetrötta. Men vi är supertaggade för den här dagen. Vi ska snart till frukostbuffén. Men jag tänkte bara snabbt berätta för er vad den här dagen består av. Så den här dagen så har vi bara tänkt att utforska Malmö stad. Så vi kommer befinna oss i den centrala delen av Malmö. Sen hade vi tänkt att hyra cyklar och bara cykla runt. Det kommer vara jättefint väder. Så att vi är supertaggade för den här dagen. Sen kommer vi vara väldigt spontana med vad vi gör. Ni får se under dagens gång. Yes. Välkomna till dag 3. Nej, 3. Jag vet inte om vi ska åka trampbåt först eller om vi ska hyra en sån här cykel och cykla runt staden och sen så kanske man kan åka trampbåt. Vi får se hur det blir. Men följ med. Vi är supertaggade för den här dagen och det är ganska varmt. Det är skönt i luften, det är inte kallt. Solen skiner. Kan inte bli bättre. Vad sa du? Ni bränner ju mina hjärnceller. Det är exakt vad ni gör när jag har det. Nej, hon är inte trevlig. 90% av videon, ni ser att hon ska alltid hoppa in i videon. Bara, Debbie, det är så ointressant. Det är jättekul! Hej! Hej! Hello, Stockholm! Vi har ju typ tagit upp till 15 000 steg every day. Every single day, I'm telling you guys. Snacka om att gå ner i vikt efter det här. Men det var en jättefin park som vi var på. Västra hamnen, eller? Vi ska till Västra hamnen. Och där ska det finnas fina restauranger precis vid vattnet. Så. Det är ju en så härlig dag i Malmö stad. Dagens vlogg. Mm. Idag ska vi gå ut och äta på Gustav Adolfs restaurang. Det är en fin restaurang. Mm. Det är vi tjejer. Nej, men det är vi. Vi ska cykla lite. Mm. Bra för våra lår. Idag har vi paddlat massor, jag och Debbie. Mm. Men så att du går vi kan visa våra outfit. Så vi börjar med en svart enkel klänning som är kort.
my dress. And then we have Elena, aka Emily. Oi, oi, oi. Oi! Oh! Yes! Kan vi stanna? För jag vill vara vart vi är på väg. Nu har vi kommit fram till Gustav Adolf-restaurangen. Så att vi sitter här och kollar igenom menyn. You died on the cross for me. I can't leave it out the fact that all your glory's over me. Nu ska det dammas. I can't leave it out the fact that you saved me from my disease. I can't leave. Vilken film tror ni jag tänker på när jag äter majs? Okej, men skynda! Jalla, jalla! Jag åker! Nej, du filmar inte så bra. Jag kan ju inte styra. Okej, allihopa. Nu är det så att vi ska avsluta den här dagen, eller kvällen, med att ta en cykeltur runt Malmö stad. Och sen hade vi tänkt att vi bara ska stänga ner den här dagen. Och så får ni se oss imorgon. Och då är det dag 4. Ja. So day 4 tomorrow. Vi ser så fram emot att få spendera ännu en dag här i Malmö. Så att ja, så nu ska vi bara avsluta den här kvällen med att ta en cykeltur. Eller hur, Elena? Hej då! Hej då! Good night from Malmö. Have a blessed evening. Yeah. Day 4. Tycker inte de där barn? Hej och välkomna tillbaka till dag 4. Nu har vi gjort oss redo för dag 4. Så att vi vad heter Malmö? Vi ska gå till ett shoppingcenter. Elena kanske vet vad det heter. Oh! Men this is my look. I alla fall. Hej då Europa och ha en trevlig dag. Nej men gud, ni ska ju få följa med män från telefonen. Min mobil laddas in, jag höll på att glömma min mobil också. It's important. Jag ska ju annars vlogga. Så här gör jag i alla fall. Ser ni? Och så filmar jag så här från min mobil. Så att kameran får vara kvar här, så ses vi från mobilen. Hej då. Jag är supernöjd med min outfit and look at my makeup. It really matches with my dress. Yes. Var ska, vad heter malen? Det är det Emporia jag... tror jag att du uttalas. Emporia. Emporia. Emporia och Emporia. Nu kör vi. Nu kör vi. Got a friend in me. Yes. She got a friend in me. We are our best friends. Vi ska gå runt och kolla lite vad de har här inne i centrum. Det känns som att jag får en så här, jag får typ så här Polen vibe när jag kommer in här. Nu ska vi åka ner till plan 3 och äta mat. På Bastard Burgers. Jag har ju ätit där tidigare i Stockholm. Men tjejerna, det är ju första gången för er. Hon spiller kött där. Nu har Bessie tappat lite kött på.
så mätt. Vi känner att vi behöver röra på oss efter maten. Och sen tror jag att vi ska upp till taket. Vi ska ta lite bilder där. Get yourself to church. I love it. Nu har vi kommit tillbaka till hotellet. Vi har varit i Empire. Empire? Det här är ju sista kvällen i Malmö, tjejer. Vi ska ändå vara ganska spontana. Vi ska vara spontanitet. One eternity later. Nu är det lite karaoke! I've been hearing symphony. Before all I heard was silence. Nu har vi gått folk gått ut från hotellet och det är sista kvällen i Malmö, så vi behöver, alltså vi behöver hype upp stämningen. Eller vad känner du? Jag vill gärna ha haft kväll. She's the dog and she's out. Okej. Okay. Vad känner du, Bessie? Du har inte pratat så mycket i vloggen. Kan du bara säga sista kvällen? Vad känner du? Några tankar? Ett ord. Inget precis. Men herregud. Men vi är super taggade över den sista kvällen. Malmö, jag älskar dig! Woho! Det här är busslöp för alla kan vänka till. De vrider ja. Med sin nacke. Det här är busschaufförerna. Glöm inte att prenumerera och likea den här videon. Thumbs up ifall ni vill ha fler vloggar med mig. Ja. I det här lätet är det med bajsa. Hallå, ser ni cirkeln där? Det är som att någonting ska åka ner från himlen. Ja, men vi gick tillbaka till hotellet för att Elena behövde byta om. Och det kommer komma ett klipp på vad vi gjorde. Vi joinade Allsång, eller hur? Kom igen! Till restaurangen La Grappa. Så vi sitter här och vi håller på att kolla igenom menyn. Jag tror att jag kommer ta en pastarätt. Elena kommer också ta en pastarätt. Mm-hmm. Och Bessie ska ta en pizzarätt, eller hur? The next morning. Just nu så sitter vi på Domino's pizza. Så att det blir pizza till lunch. Och sen så ska vi vidare mot Västra hamnen och köpa glass. Nu har vi kommit fram till Västra hamnen. Vi har precis ätit på Domino's pizza, så vi är jättemätta. Så
Så vi ska bara sitta här och sola. Och sen så ska vi gå till min favoritglassställe. Den ligger precis där borta. Nu minns inte jag vad det heter. Jag älskar att du är dig själv, förstår du? Man måste våga vara sig själv. För annars, man lever bara en gång. Och man lever ju bara en gång. Ska man försöka vara någon annan? Hela livet kommer att ha gått åt ingenting. Ja, var dig själv. Dagens motivation, känner jag. Vet ni vad det är dags nu för? Vadå? En liten glass. Glass, glass, glass. Och jag vet gumma, här ska vi glassa oss tillsammans. Jag är lite besviken för de jag hade är väldigt inte... besviken. Först har de ingen granatäppeljuice. Ja. Har de ingen glass. Har de ingen glass, exakt. Jag fick köpa en sån här hasselnötssmak. Jag ville ha vanilj men den var slut. Och så frågade de mig om jag ville ha mjukglass. Jag bara, men det är inte samma konsistent. Alltså, jag ska se vad det finns för någonting. Så jag köpte en kula hasselnöt. Jag får sitta och njuta av den här så länge. Nu har vi slagit oss ner på Espresso House. Vi kände att vi behövde köpa någonting kallt att dricka. Så att jag har köpt en ischai. Beisa köpte också en ischai och Elena köpte en islatte. Så att vi ska bara sitta här och njuta av varandras sällskap. Ja, precis som Bersi sa här. Tack för att ni har kollat igenom hela den här videon. Jag känner att det här har varit den roligaste, nej inte roligaste, bland de roligaste resorna som jag har varit på. Jag sa det precis när jag gillar inte filmen. Tack för att ni prenumererar till min kanal. Om inte ni gör det, ni vet vad ni ska göra. Prenumerera till min kanal, like this video, så ses vi i nästa video. Och kanske jag bara en fråga innan vi stänger ner den här videon. Vilken dag var den bästa dagen? Dag 1, dag 2, dag 3, dag 4 eller dag 5? Dag 3. Dag 3. Vad gjorde vi dag 3? Vi hade trampbåt, vi hyrde cykel, vi åt god mat. Och det var bra väder också. Vi skrattade jättemycket. Vi skrattade jättemycket varje dag. Okej, men om jag skulle få svara på frågan så hade jag nog valt Falsterbo där vi var vid Skanör. Jag tyckte att det var den bästa dagen. För då kändes det som man verkligen var på solsemester. Det var så nice. Tack Bessie, tack Debbie för den här resan tillsammans. Okay. Tack för minnen, ni är bäst, ni är bäst. Låt oss skapa en ny fest. Oj. Jag är tacksam och jag är glad. Låt oss dra till Stockholm för vi är trötta. Oj, hem och vi vill sova. Kan jag, Bessie, alla stiger ner. Alla hämtar fram sin hand. Ett. Eller jag tar den sen. Bessie, du måste komma in. Ett. Två, stäng ner.